Ska man gå till vänster eller höger när man promenerar på delad gång- och cykelbana? Det är en fråga som har förvirrat många. Vänster. Vänster. Ja. Ja, jag går också på vänster. Ja, man ska egentligen gå på vänster. Nu har vi fått ett tydligt svar från regeringen. Från och med idag finns ett förtydligande i trafikförordningen som säger att på en delad gång- och cykelbana ska gångtrafikanter hålla sig så långt till vänster som möjligt. Detta för att kunna få ögonkontakt med mötande fordon och på så sätt öka trafiksäkerheten. Tycker du att folk håller sig till den regeln? Nej, inte alls. Det finns inte. Benny och Monica Markström, som är på besök i Skurup från Umeå, är inte säkra på om tydligare regler leder till ökad säkerhet. Och där så gjorde de ett försök att dela på cyklar och fotgängare, men då blev det fler olyckor. Och så tog de bort det där och då blev det färre olyckor. Så att det är faktiskt trafiksäkerhetsmässigt inte riktigt säkert att det är bättre att ha såna här tydliga regler. Det är jättekonstigt. Vad gör du om du möter någon som går på fel sida? Ja, inte något spel. Ja, man kanske pinglar på dem. För de ska ju bli varse att det kommer någon. Annars kan de vingla ut och köra på dem.